Det fanns inget sexliv, Tommy. Nu undrar jag, kommer den här ungen att sabba och ta över mitt aktiekapital? Va? Vad tror ni? Nej, låt bli. Framtiden får inte avslöjas här. Kör till. Det är svensk text. Tal direkt. När det gått 18 långa år, planeterna samlar sig och rike står. Va? På rim? Oj. Är tid att göra någonting bra. Befria titanerna. Det är bra tal. Oh, jävla går det, så nu så gör vi. Den mäktige Zeus, vi svär, och du, Hades, får regera här! Yes! Hades regerar! Ett varningens ord, lyssna nu. Om Herkules slåss, förlorar du. Jävla Hagge. Då tar jag en tur då, säger Sten. Jag gör det. Typiskt kvinnor i nöd. Jag sa till han att han skulle komma hit. Länge alla fruntimmer i säng och komma hit. Han får ändå inte... Lugn nu, Pixel. Välkommen, Gårdsnus! Har du spelat det här? Vad kan man göra? Vi kan hugga med svärdet. Vi kan veva Satan. Oj. Man kan slå neråt. Kan man slå åt något annat håll? Man kan ducka. Ducka. Select verkar inte göra något. Du, jag tror det är... Har du spelat det här, Kalaslar? Känns väldigt trögt. Eller? Men det ska kanske vara så. Jag har ingen aning. Jag har med just det. Och det är nice. Det är Harrison. Ja, då är det ju värt. Det är ju Paulshoj. Regel nummer 95, Polen. Koncentration. Men att allt annat är ju i riktig hastighet, eller? Han har inte spelat det här sedan sena 90-talet hos en vän. Han kan undra vilket år kom det här spelet då. Ja, men då borde ju... Då borde ju ljuden också bli konstigt, Resnohead, och det funkar ju perfekt. Det borde ju påverka allt. Alltså det är ju PlayStation 1, så ska det? Det kanske inte ska flyta bättre, eller ska det? Jag vill inte förbli slav. Som en soldat från det vackra Rafritzia, som en man som älskar tennis vill jag dö. Jättekul! Det är sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Giftsubba med. Nu är det giftsubben, lilla plingplan. Tusen tack. Vad är det där? E. Tar vi lite E så går det snabbare, belysning. Det är så gammalt. Man bjuder på lite knapp. Ja, men jag dör. Så bling bling lilla bling nu man måste. Kom igen nu då, koncentrera dig. Använd huvudet. Jag kommer ju dö här. Är det här också någon... Är det här också någon... Vad heter det?
en tutorial. Ralle. Fasiken. Pryl fick en där. Tack så jättemycket, Ralle. Skål på er. Vilket start på kvällen. Det är fest. Det är hype direkt. Det laddade vi. Vad dricker du för gott, Ralle? Tjena CTS. Vad gör du? Ta ditt svärd! Vad ta ditt? Vad ska jag göra? Nu laddade jag slag innan. Regel nummer 95, polar! Koncentration! Jaha, det. Jag kan byta grejer med kjoleknapparna där uppe, ser jag. Svärdet kan skjuta. Jaha, nu tog den slut. Nej, inte en kväll till. Nej, det är docka. Och nu händer nog något. Herkulesk! Det är det du dricker ikväll, Ralle. Herkulesk. Hallå, André, välkommen. Herkulesk. André kan dricka lite herkulesk han också. Och lite... fåglar. Glömde du meddelandet, lilla bling, eller? Tack så mycket för 100 bitar, lilla bling. Om du inte maximerade din vinst. Herkules. Fågel. Vad är det för bös vi plockar? Finns det... Och där hade vi någon supergrej. Jaha, är det inte det? Kom ut och ha en fågel där. Vad är fåglarna gjorda av? Metall, eller? Det kan blixt. Hur mycket oskpower har jag i svärdet? En helikopter. Ser jag det någonstans, eller är det... Åh! Det hajar. Fuck me. Jävlar vilka slag. Det är göttelagg. Det är inte mästarsystemet direkt, helikopter, det är... Jag förstår ju inte mest. Ge mig alldeles. Herkulesk.
fågel. Och jag fick nog eldsvärd eller något. Det fick jag. Eller Mulan-spel som vi inte har spelat än. Vad är stående i hyllan här? Jag köpte den någon gång. Inte att det ska vi spela någon gång. Men det är nog lite mer typ point and click-aktigt om jag minns rätt. Tänk om det hade funnits ett Pocahontas-spel på PlayStation 1. För fan, då hade man något bra. Han sitter fan och tittar. Det är asgött ju, Lollipop. Det är väl svingskönt. Där är han, tjocksmoken springer ju i bakgrunden där. Han har gjort hela tiden kanske. Och snurra, tack. Men jag har ingen double jump. Kan vi putta de här stenarna? Ja, man kan lyftbära dem. Som jävla mästare. Finns det Pocahontas-spel på PlayStation, Ralle? Du är säker på det? Det är absolut... Det tror jag inte, Ralle. Men jag blir jättegärna motbevisad. Svingskönt, Lillefri. Man kan ju lita på Ralle. Skeptisk. Jag är skeptisk. Nej, alla konsolspel har jag väl sagt, eller kopierade. Men ingen blir nog gladare än jag om det finns ett Pocahontas-spel till. Jag vet att det finns ett på PC som lillasyrran har hemma. Det har jag inte spelat. Bra gjort! Excellent! Jag vill se bild på det. Eller vet du också att det finns, eller Pedro? Nej, jag tror på det. Excellente. Vad Mega Drive säger ju det. Det har vi varvat. Det är norrbaggarna som har gjort det, Ralle. Svinbra spel för övrigt. Det kommer vi nog kanske... Det borde vi nog fira med någon gång. Vi har varvat 500 spel. Det kan vi fira med Pocahontas på Mega Drive igen kanske. Bara för musiken var så trevlig. Måste jag döda alla sådana här för att ta oss vidare, eller? Legend? Ah, det är en sån film teckna Shohoi, eller? Är det färgboks... Är det Phoenix DFG, eller? Jag kan lägga senare. Jag trodde att jag skulle paja alla de pixelaten för att ta mig vidare.
kan pröva. Det kunde man också göra, pixelator, klart. Det gick antagligen snabbare. Titta film och möga runt, ja, men det är perfekt. Det måste vi skaffa då. Jag får så återkomst, ja, precis. Jag rörgade så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt är det så slutar jag. Hur hänger jag mig i den där? Kan man göra det? Känns ju som... Jag hade kunnat. Tröttaste svingen. Men det var fisk! Fisk var det inte, det var fågeljävel. Sista. Sluta att det är bra det, Ralle. Fina aj. Gymnastik, tjofräs. Jag trycker så hårt så kontrollen snart går sönder, tror jag. Uff, det trodde jag skulle missa. Fuck, nu är Stian här. Då får vi ta en liten rast. Hej lilla syster. Stian kom hit trevligt. Jag släpper in han. Så ses vi snart, det blir trevligt. Ja, jag har livläcker. Det här är... Okej, man kan boxa så här. Och så håller du inne den så laddar man något slag. Nice. Och sen har du dem som swappar mellan olika vapen. Du har inte vant med sån där uppe? Du... Nej, vapen power-up så här, till svärdet. Nice. Så man verkar ju kunna göra en hel del. Och så är det lite ja, så. Ja, det är bra, Heli. Det ser sån ut i alla fall. Det är dritpent i alla fall. Och man kan gå i bakgrunder! Herkulesk. Jag går ännu längre in, är det kan. Åh, herregud. Spelar jag ju oändlig. Det här är inte van vid att ha massa fram och bak och... Det tar allt från 1 till 1,5 timme att spela igenom. Och så är det 2,5 timme. Ja, hvis vi tar 4-5 timmar med oss då, tänker jag. Ja. Ja. Tiden gick upp när Stian kom. Hur mycket kan man säga? Ja, det är sant det. Men vad gör du? Går du bara bland geiter och sånt? Det är en kruka där bak. Är det till password show? Det fanns sånt här spel får du tillverka. Ja. Det är ju någonting bland träden där, ser du det? Ja, men gå ner där. Nej, men jag vet inte hur jag går ner. Och in vänster. En till! Jag vill gå in en gång till, men det spelet vill inte. Drittspel. Ja. Oh! Jo, här! Nu är vi tillbaka inne som fan, va? Fortsätt. Selecten 4. Lugn belysning. Alltså det är grekiska tider. Ja, det är det. Det är allt är lov. Häng. Stackars Kenneth sitter hemma och spelar på svartvitt nu. Ja, fan, han fick inte farger på sin. Ja, det var kabel. Ja, hoppas det. Ja. Mm. Ja, för jag också fick lyst på en sån, men nå tar jag inte det. Jag får finna ut om han...
finner ut av sin først. Å! Jeg sa til ham hvert han skulle bestelle Kåber. Goat! Kolla! Å! Oh. Krøke. Hertes krøke her. Jeg leser igjen. Hva faen er jeg på svensk? Ja, du er dubbet på svensk til og med. Ja, det er jo helt klart vi skal spille det her. Trykk på X for et fortsett, ja. Nivåen klarer. Bra gjort! Excellente! Yeah. Excellent! Altså, det, man vet aldri med Kenneth. Ja. Kenneth er gull. Heltens utmåning! Her er det sånn fint. Nei! Jeg tror ikke det blir gøy. Stopp, stopp der! Her måste klara det själv. Kom igen nu då, koncentrera dig! Den slåss! Ah, jävlar vad jag kan springa! Du är ju en halvgud. Jag har aldrig blivit kallad för. Ja, du är ju en halvgud. Dyngrak. Dyngrak halvgud. Vad heter han där... Krökeguden. Vad heter han... Ja, vad heter han krökeguden? Han vinguden? Oj, kolla! Jag gjorde någonting. Jag vet inte vad. Fy fan. Satan. Vänster eller höger? Dionysos. Ja, belysning vet du. En lärd man. Ja, han är vingud. Ja, han är vingud. Han sitter och dricker ute. Det är bra. Nej, jag är inte illa. Det är inte exakt. Det är det alltså. Åh! Oh, läsken! Häng! Det är en dvärg! Nej, jag missade den! Herkules dvärg! Hur ska vi ha det här, sant? Krukan! Den läskan. Passa på nevene. Stenen! Nu springer vi den här vägen nu. Upp! Han är sämst på hoppa. Han dog inte i vattnet upp. Nej, det är fint. Vad är det? Han är det hälen? Nej, det är Achilles. Vadå? Achilles? Nej, det är inte Hercules. Nej, Achilles är inte mytologin här en gång. Nej. Men det var han som fick pilen i hälen, va? Ja, det är norrön mytologi. Den i huvudet. I helen. Åh! Alltså det är inte så lätt som det ser ut, ska jag säga. Jag syns inte det ser så lätt ut. Jo, det gör det. Men jag vet ju inte hur jag bromsar. Jo, okej, jag kan bromsa. Kan jag bromsa? Fan, jag missade igen. Men är detta blå jävla bonusbrett? Jag tror det här är tutorial tjohoj kanske, eller? Åh! Åh, oh, jävlar! Ja, det är... Ja, väldigt stig. Han säger han. Han säger att det är ett spel som är gjort för barn, för att veta hur det ska gå med lyset. Ja. Du har käften med lyset. De är så jävla kaxiga efter smurfarna igår. Ingen förstod någonting. Öl. Jag som hade tänkt att bara sitta lite framför en PC och ta med ett par öl och gå och lägga mig tidigt för det är dritsliten dag och så havnar jag här. Det är inte bra det, vet du. Det är så trevligt. Mm. Ja, det är ganska trevligt. Åh, Kentaurusko. Vill du testa det? Kentaur av skogen. Bokskogen är bättre. Ja. Nu är bokskogen. Kolla. Åh, lyssa. Stundsiden. Jag brukar inte det. Nej, du kan nog om du trycker på den. Ja, nej, det vill jag inte. Jag har väl en sån vanlig någonstans i dag. Nej, men det gör jag på skogen.
Nei, litt mer hold i den her da. Jeg er Hercules. Beklager. Men ladda opp en sånn boks. Ja, det var det. Hva var boks? Der, ja. Der. Ja, jeg tror hun rinner den, så ladda det noen jævla. Alexa, welcome. Welcome, welcome. Bam! Oh, er det ekstra gubbe? Ja, ta den. Nei! Oh. Og dem kan du hugge. Dem kan du hugge. Hugg! Svin. Herkuleske liv. Oh. Pip, pip. Det er noen ting som lyser i bakgrunnen, ser du det? Ja, da må vi gå og hente den da. Men den er sikkert fra de holdet rundt. Tror du det? Ja, kjent som det. Ja, kjent som det. Hva er det, Alexa? Hur får man lättast en båtplats i Danmark? Köpenhamn. Det var du jävligt rätt i CTS. Skål, tack. Mycket för 10 månader, gubben. Hur fan har denna stein här skulle tåla? Månader. Vi har startat då liksom. Ah. Er det veksler? Der ja, fy faen. Nå kan du ikke gå inn i bakgrunnen. Der tenker jeg at jeg kan gå inn i bakgrunnen. Victor er det? Vet ikke. Ah! Og jo! Nå fikk jeg... Den fikk jeg nå. Ja, den hadde du inn. Nei, jeg hadde ikke det. Den var borte. Ja, så forsvinner den mellom... Hva har du med det? Ja, du har ok det. Ja, du har det. Nei! Riktig trøtt denne taken. Veldig. Bruker du noen mana eller sånn, eller? Nei. Padding i spill. Padding? Nei, dritt jeg takk. Sånn, det er mye, mye bedre. Ja. Går mye fortere, gitt. Vann! Det er ekkel fisk, ja. Ekkel fisk. Nei! Feilst. Oh, jo! Man kan klatre. Hei! Hvem er du? Er du venn? Det kjennes jo som det er checkpoints, checkpoints, eller? Fan, det var en tan igjen. Nei! Hugg! Hugg han! Hugg! Oj. Det är lite Aladdin-vibbar över det här med huggandet ändå. Vi är dåliga i spill. Jag har ju något Aladdin-spel på norska, Naziras hämnd, tror jag. Eller det är nog norsk text i alla fall, kanske. Där har hon något vänster. Oh, blixt! Ja, den är avskott. Den är helt uppe. Då kan du styra skott, eller... Åh! Oh! Upp och ner. Det är He-Man. Ja. Woohoo! I'm in heaven. He-Man är inte den där religionen. Jag tror inte att jag vill spara den. Åh, oh, ja, jag har brukt den upp. Det var värt det. Ja. Det känns tryggt att stå i vattnet och skjuta lightning med. Åh, oh, bra med GV Bling. Skål! Bra. Yes! Rök stenen. Checkpoint. Ja, om det är det, jag vet inte. Det, det må vara det, vad ellers skulle det varit. Det känns väldigt... Åh, oh, kentaur, fan! Hoppa över han kanske och hugga han. Wow! Bauta. Tjock kentaur. Nei! Åh! Han kan sikkert ikke gå i vannet. Er de spåna? Nei! Hjelp! Nei! De er den første som dør. Ja, det gjør det. Kan du hoppe over? Løp! Jeg tror jeg døde. Det er vi... Det er det sånn det skal være, da, er det ikke det? Ja. Det är ju, ja, det är bara checkpoint där. Given här press mot Jesus. Moses och Jesus. Moses och Jesus taper så jävligt. Satan, jag kan inte dra. Han tårte bara på hugget. Uff. Kentaur, tänk om man hade varit en kan.
Da har man haft en mast i hestbilen. Jeg skal ikke si det da. Jeg har hatt det kjempelig. Da har man ikke haft fortet så jævla bananer lenger. Jeg skal bli kentaur i mitt neste liv, belysning. Åh, flammesverd! Fuck med fåglar. Lego eller plåtfåglar eller något? Kenneth Tau. Jättemysig musik, va? Herkulesk! Herkulesk! Yes! Röven. Tjocksmock, det där. Kohäst ska jag bli nästa. Kan jag gå längre bak? När du har med röven i lyfta. Vi passar på. Bak piskarna. Inte gör så med kentärmannen än. Jaha! Aha! Det var en... Nej, det var inte aha. Mm? Jag vet inte vad vi ska. Nej. Jag kommer där ifrån. Ja. Knuse stenen? Nej, det är inte sånt sten. Här är det träd i vägen. Mm. Ja, denna gick så. Jättegott möl. Gott. Mm. Pepp. Fan, lugn. Lugn nu då, gå med. Peppe kan allt. Ja, hej då, Peppe. Nu kör jag. Feels good, man, säger John Leight. Mm. Oh, det är en sån där demonhäst, fiende. En mare? Ja. Det är rätt snyggt det här ändå. Det är väldigt fint. Disney i sitt bästa. Ja. Oh shit. Ja, men Disney har en jävligt fina... Nu du och jag. På den där. Oh, ja. Ja. Jävligt fina spill i gamla där. Har du spelat det, Tommy? Slå han i röven. När var det sist du var med på ett PlayStation 1-spel? Det måste ha varit länge sedan. Jag? Mm. PlayStation 1? Oh, det, nej, det var nog FMV-grejer i så fall. Ja, det... Jag tänkte jag skulle ta det då, vet du, den jävel. Man kan inte bara skriva det. Nej, en tårta, bara ett hugg. Hugg han. Läs. Hey. Den hien där, eller? Ja, men den kommer att få tag i. Mm. Den här jäklinga dunken nummer två här. Nice, nice. I fuck you. Där bör du ju kunna gå upp där. Ja. Ah. Där är det. Tracka. Huppa och huppa. Det är inte riktigt, vet du. Jag har sett speedrun av spelet. Då får du se en slowrun av spelet nu. Men nu har ju nollats där igen. Är det för att vi dog, eller? Säkert. Vi hade ju fler bokstäver. Nej, detta blev bara tull. Men nu ska du nå hit. Där. Huh? Oh, herkulesk. Åh, oh, masse kentaurer. Huh? De kastar. Nej! Passa sig. Passa sig på bollorna. Sen kommer nu. Ja, du kanske måste vara snäll i aften. Har du inte varit snäll i den sista? Ja, du får inte bete sig. Du skulle lösa kentaurer. Du har space med. Ah! Stenen i huvudet. Nu... Nu har jag backat mossen. Så är det bäst. Kör på mossen. Nej! Fan! Ja, faktiskt, jag lyckades lura hit han nu, måste jag. Han var inte så svårövertalad ikväll. Jag startade streamen, startade det här spelet.
rakt igen, han var inne i 3 minuter, sa jag. Släng nu alla töserna där hemma i säng och så kommer hit. Så gick det 3 minuter, så skrev han, jag kommer då. Och sen plingade det på dörren 10 minuter senare. Ja. Varsågod. Ja. Det är inte mycket som är bättre än det. Ja, det är klart. Der, ja, Hercules, vis hva du kan! Kentaurebolla var jätteskuldig, så er det belysende. Den er jo bak. Ja, men det så ikke hjemme engang. Kan du skjuta eld? Nei, skjuta eld? Jeg har ikke det enda. Nå? Blir man om med det når man dog? Det er sikkert... Du kan ikke dø. Jaha. Tror du ikke det? Har du anvendt den da? Nei, jeg har ikke... Eller, jo, gjør jeg det nå? Ja, jo! Så har vi brukt opp. Ja, men jeg, trykk på den andre knappen! Der kan vi gå inn. Hei, Norge. Hei, Norge. André. Nei! Jeg dør nesten. Ja, men det kanskje fanns noe. Jeg så det fanns noen lesk der bak. Vi går inn til lesken. Det. Lesk. Fågel. Nå kan du anvende din utdødlighetsjoj. Det måste springa bara. Nej! Du är inte odödlig. Nej! Då vet jag inte vad det är. Jo, men jag tror den gick ut för jag hade ju nästan... Heja Luleå, det håller jag med om, Ralle. Heja Luleå. Luleå. Det är ett sånt rart lite ställe, är det inte det? Eller är det fint? Det är Norrlandet. Norrlandet. Jag kommer ju inte undan, så jag måste ju köra till Norrlandet i veckan. Eller på måndag. Fan vad drygt. Det blir liksom sista uka för ferien med att ut och farta. Blir det hela uka, eller? Mm. Åh, fy fan. Ja, det blir säkert. Jag försöker packa ner Switch eller något. Det borde du göra. Ja, jag är ju ganska skitig. Jag hugger allt, även om jag inte ser. Då kan du ju fördypa dig lite i Star Ocean, eller vad det heter för något. Ja, det får det bli. Det kommer nog bli långa dagar så jag kan komma hem. Mm. Åh, krokke! Riktig stor trekant med kebab. Mm. Trekant är bra. Åh, det är He-Man-skuddet. Herkulesk. Herkulesk, det måste man angripa det. Kanskje vi skal brygge litt herkulesk også? Og... Jeg håper det er noen ting igjen. Nå vet jeg ikke hvilken... Det er for tredimensionelt det her. Eller? Ja. Men det var når vi jobbet i så her mange djup. Det er litt for mange... Litt for nytt spill, vet du. Hvilket år kom det, så fikk vi reda på det. Ja, det er det jeg funderer. Vi jobber snart. Skru fortere. Kan jobba snabbt, men jag kan jobba länge däremot, Ulpe. Snabbt ska jag inte så jobba så mycket, men länge. 98 tror jag LKP det här kom. Murfarna kom 99 när vi spelade igår. Nej, det är boss! Oj! Megakontaur. En fänge stor läppor. Jag kan inte skjuta han heller. Hugg han! Hugg han! Där sitter hon, bruttan! Okej, det är nog så här man ska göra. Fan. Hoppa. Osläger. Ja, han visste massa liv. Hoppa i hyllan. Shit. Hoppa. Hestpenis. Fan, bosslayer alltså. Jag tog till det, jag är ju snart med mig själv. Hjälp! Aj! Kom nu! Jag är trött alltså. Kom nu! Starkt om med 557 här, skulle jag säga. Åh, hugg! Slå ned. Ja,
Jeg drar til brygget. Sett deg på han igjen. Nei. Jeg drar med rør, der sitter hun. Ja. Nå går jeg inn i bakgrunnen til hun, da. Eller skal jeg ladde et lag, kanskje? Ja. Ja, det var det. Ja, ja. Hold da. Yes, men jeg såg du. Han fikk smake. Rumpan bar. Ja. Och så krökar han mellan varje. Första bossen, GG. Det är bra. Duktig, duktig gud. Någon som minns när man får password-grejer då? Hur får vi lösa nu? Det är när man dör, eller? Tryck på X för att fortsätta. Fan. Boss, GG. Plinga på. Det är bra. Inte illa, hörde. Typ av hjälte, nolla. Mm. Gott. Mm. Det bara snoppen. Vänta. Fly nå genom tjuringer och press därefter kryssknappen. Jag såg att de körde Harry Potter och GDQ innan idag faktiskt på tal om snoppen. Du får lösning genom att samla krukor. Ja, jo, jag misstänkte något sånt, men... Tack för dig, Herke. Det var ett rent nöje. Jorden till Herke, hör du mig Herke, hör du mig Herke? Vi har ett jobb att sköta, eller hur? TV väntar fortfarande. Ja, ja, jag vet. Tryckte du förbi den? Nej, jag har inte rört någonting. Ja, för helvete. Ja, för fan, jag har inte nog Kenneth oss. Det fina brutter här. Ja. Leser inn. Mm. Ja, det er riktig pling. Jeg har ikke vært snope. Åh! Bybrett. Peng. Vi går rundt i byen og hugger geiter. Og... Er det ikke norsk så trykker man sti? Faen... Jättevacker grafik det här på det här. Åh. Hä? Så det massa feta hugg. Regndame. Nej, vad var det? Det är dyrt men ändå billigt. Mhm. Så det är helt riktigt spel. Så att Tjena Emerald, välkommen. Åh, eldsvärd. Ja, eld. Vad gör pengarna? Poäng, typ ja. Hon kanske ger oss ett extra liv eller något. Sugen. Hugg. Hugg. Hugg! Fan, vad de tål. Ech. Jag hittade något svinfett japanskt exklusivt... Smuppen, eller? Playstation 1, nej. Ja, så du... Med musik, med sangmannen. Ja, ja, ja. Det var svinfint. Det var en ny... Jag har laddat ner hela soundtracken. Ja, det tror jag på. Ja, men det var ju helt fantastiskt. Men det var ett annat jag såg som man kunde spela. Ett beat-em-up. Mm. Eller du vet sån där. Åh! Ja. Oh! På 4-play gick att spela. Oj! Co-op, 4-play beat-em-up. Oh! Det lär ju vara trevligt. Hallå Johan! Johan! Nej! Är du våt nu Johan? Jag kan du in i bakgrunden? Det är, men... Ja, det verkar livsfarligt med de där hästritten. Ja, hvis jag står på mitten då? Nej, stoppar den! Övergångsstället. Ja. Men det kunde inte gå längre? Nej, jag kunde inte gå... Nej, det stoppa. Men jag vet hur jag kan gå. Mm-hmm. Vad sa du? Ja, det var ju... Det regnade ju på dig. Fuktig. Nej. Fuktig och fruktig. Ah, disse här kan också slås med. Fan. Där. Steel Rose. Det er fan. Någonting. Kastar eld på det. Kastar eld. Ja, de kan du svinga.
Moist in Norway, yes. Det er det faktisk. Very moist. Hjelmen. Som vi inte vet vad den gör. Jo då, den här ser ju ljudet. Ja, den gör kanske att de inte kan se dig. Det nej, det, är, det blir ju osynligt. Jo, men det, alltså, det är en hjelm. Ja, men det blir en jävla dålig avatar för usynlighet. Ja, men för fan, Disney fattar ju inte bättre. Eller kunde jag slå den. Errof. Nej, Errof. Nei, den kunne ikke slåss. Roff, Roff er bra. Roff er fest. Den kunne ikke slåss. Den kunne ikke. Å nei, hvor havner jeg? Nei, pass deg for elden. Jeg kunne kanskje gå den der andre veien i starten. Men jeg kunne ikke gå inn der. Nei, tull. Jorgo! Rebaskat är fastna på stoppen! Fick raketerna! Ja. Mycket för raketerna, lilla pling. Mm. Ja, en blotter! Ser du uppe? Det är Birdman som står där ju. Det är fan. Se. Det var det. Rah. Hugg han. Oj, han blottar och ger bort pengar. Och så ser han glad ut. Beerman är toppen. Hej. Hopp. Fuck it, tack. Han får ta sats här. Du får ta sats. Sant, det gick. Där är en continuous show. Kruken. Herkules. Det är en minidvärg. Det är också ifrån... det är från samma Whisper som... Leap of Faith. Åh, Minotaur så fräs! Som penis. Oss. Starsinger Animen. En svensk översättning. Jag har på fursen att jag ska hämta på stein. En svensk översättning. Ja, det kan jag. Åh! Vad ska jag säga på han? Det är inte min dag. Hästa! Jag prövar! Den kastar jag med. Knus. Jag vill inte förbli slav. Som en soldat från det vackra Rafritzia, som en man som älskar tennis vill jag dö. Nu fick vi en penis till. Tack så mycket. Mm. Lördagspenis. Men vi har en till, Bastet. Det var länge sedan. Knus. Pling. Åh! Han tåler mye, da. Monsterpenis. Nice! En til, kanskje? Ja, det synes du vel, please. Det var helt perfekt at du kom hit med, så jeg får slappa litt med. Ja. Takk så mye for enda en lørdagspenis, Spacemaker. Åh! Nei! Han vil ikke bli slått. Du
det finns annat än monster i universum. Monster! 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 Boss-GG! Monster, det er monstret, det er monstret. Monster! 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 Rymdmonster! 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 Monster! Hon är säkert något monster! Rymdmonster! Monster! Monster! Kristallmonstret! Kristallmonster! Skeletter! Tack så mycket för alla monsterbelysning! Vet vi? Aj! Det är lite så när man är dyngrak och går in på en krog. Monster, monster, monster! Fan, Gelinda! Kommer någon brud fram och ska ragga på henne så tänker man, hon är säkert ett monster. Ser man en pundare i gatan på sidan, kristallmonstret pekar man. Uff, ja. Oh! Vill du till vänster först? Ja. Det är svettigt skelett där. Åh, oh, en till! Ta läsken. Åh! Oh. Lyn. Dre. Man vet aldrig. Uff! Bomma. Hörde jag kristallmonter när jag vaknade dess. Man Playstation 1 Espes är rätt fin ändå. André är en monsterdiggare. Oof! En miniherk. Yes. Men det är inte extra liv med det här. Nej, det verkar vara... För det, eller är det eller, det? Jo, det är lite. Det var det kanske. Jag vet, jag ska... Fyra. Fyra. Ja, vi får se då. Vi har ju dött någon. Ja. Leap of... Nej! Han tål det fall, da. Det är säkert massa färdiga. Tror du? Nej. Där har du ju någon snurre. Ja, de är nere. Det här har du någon snurre, ja. Småpiker. Små gatebarn drar inte dem. Döda inte gatebarn, ja. Bara döda Joppe. Döda inte Joppe heller. Eller vill jag upp på den plattformen där borta först? Men vi kan... Ah! Mer lyn. Nu har vi masse lyn. Man bruker lyn litt. Lyn. Åh, jeg bare går ned sånn. Nu är det boss. Igen? Ja, det kommer ju någon livsmätare. Ända en boss. Han har aldrig velat rädda sig av Stian. Det har alltid varit döda Joppe. Döda Joppe, ja. Där uppe har någon äckelkråke. Kan du skjuta laser på honom? Vad vet vi? Den är... De tar och blockar ju människorna. Ja. Ah! Eld. Elden funkar som fan den. Men de är ju i fel... Ja, fel len. Ja. Len. Lane. Åh, oh, är den heat-seeking? Ja, den är... Nice! Den är homing. No. Ja, det är det du skulle säga till frugan. Ja. Att du var. Homing? Mm. Nästa. Döda fågel! Vildvittrarna vill äta... Mustiga grekiska män. Ja. Men det konstiga är att du inte förlorar liv när de tar människor. Mm. Jag har inte helt förstått vad jag driver med, men... Det ser vi. Jag tror du står i fel zon hela ja, tiden. Ja, men det... Eller? Ja, men du har ju snart dödat, du behöver inte upp där. Nu har jag fortsätta ja. Då. Ja, det är
Nei, nå har jeg ikke mer sånn. Jeg har bare hjelmen. Ja. Nå er det god å hugge. Hugg. Hvor går det her? Skriket på denne dagen. De flytter meg bare over til plattformen, og så går de tilbake. Ja. Altså. Kom da! Pip, pip! Død fågel! Nei, men nu kan du døde den. Jeg fikk en. Ja. Men man hinner se skuggan, då kan man hugga ut det. Ah, er det skugga? Jeg skal følge med på skugga. Det står den der nede. Ta det. En til, så er det klart. Fågel! Det er de nå. Ah! Nå, ja. Nå kommer sikkert fågelmannen. Plask! Åh, da kan jeg bare hoppe opp her, ja. Hva drikker du i aftonbelysning? Hva har du kjøpt i Örebro? Hva har du kjøpt i Örebro? Ja, jeg så det, så det. Åh, det er en ny kjøpt. Det er Homeyerman igjen. Ja, det er Homeyerman. EI! Åh, jeg må vente på plinget. Ding ding, da er det Max Power. Power Extreme, Man and Machine. Eller? Det er ingen som orker vente på plingen. Det er tid. Sånn, checkpoint. Åh! Er det sånn vi kan? Det er 12 stykker 7% i øl, det er det du drikker ikveld. Ja, men det er bra. Blått. Hvis jeg ikke ser på deg. Der han. Har du läsk innanför? Ja. Inte om jag vill ha hans läsk. Läsk. Här uppe har du en sån där. Vad är det 12 feels dunk, man? Uff. Jo, kan du. Hopp! Oj, nej! Ja, den vill man ha. Ja, den vill man ha. Pröver det. Nej. Om det är checkpoint, buss. Eller vet jag... Password-show-greis. John Leite, hva drikker du i aften? Ja, hva har dere i glasset, folkens? Det er viktig. Stemmer. Hei! Enda for det. Ja, det er med som mangoiper med. Ja, jeg har med mangoiper. Altid det. Og så kan vi dele den ølen etterpå. Det er en av mine favorittøl. Ja. God. Hopp! Stopp! Nice. Åh, gutt. Den tror jeg avsko. Ja, jeg aner ikke hva det er. Og en gang til. Rett i geten. Brinnende geten. Nei! Ja, faen. Vi ventet ikke på blingen. Ding, ding, ding. Fanta raspberry, er det noe du har tålet? Først. Raspeballer. Raspeballer, ja, det kan være godt. Men ikke i Fanta. Nei! Fanta-drenched raspeballer. Ding, ding, ding. Masse store penger. Da blir det GT. Ikke da trukker det og sier det. Det låter godt det. Ah! Herkulesk. Åh, jeg er livredd for de geitene. Men det kan du jo også gå en vei. Jeg skal ha myntene. Og så driter vi den siste. Bred balle. Bred balle? Åh! Ren! Regnedamen. Det er Boråsdamen som springer der i belysning. Boråsdamen? Hun trives, gjør han. Eish! Er det farlig? Ostballe, sier David. Ostballer, ja, det er greier. Uff! Åh! Oh. Åh! Ja, det er en sånn.
Herkules. Ok. Snud. Hugg! Ah, hugg! Ah. Han kommer kaste hugg! Øysj! Han skal lage om til hugg! Og der har du lightning, Sven. Nei! Gi meg en sverd. Ja, det var lang bane det her. Ja. To, jeg har jo tatt to bosser her, men det kan hende at vi bare burde bytte av mellom hver av de. Nei. Efter smurfene jeg går, så fortjener jeg litt ledig. Fy faen. Jeg så noe svinfett. Jeg la inn det selv i ønskebrunnen. Nei. Sitter jo og kollar på japanska, eller... japanska tider. Ja. Du må ikke se på sånt. Det är ett häftigt japanskt action-RPG. Kul. Eller inte RPG, action-plattformspel. Mm. Det ser rätt snyggt ut. Ralph någonting. Ralph. Jag lurer faktiskt på om jag hade det spillet här på demodisk. Det är väl inte omöjligt. Nej. Var det spillet her på en demodisk til PC? Det kjennes jo litt orimelig. Åh! Jaha, den... Åh! Ja, det skal jeg sikkert. Åh! Blotter! Åh! Nej. Det känns alltså det bästa med de där jävla demodiskarna som jag minns var ju musiken som var i menyerna. Ja ja. Det är ju svinfet elektronisk musik. Jag hoppas jag skär då de stängde. Nej, jo då. Efter ett varv. Ja. Åh. Vill du upp på kanten? Men du kan trycka när du vill att hon kommer. Jag tror det. Så guldpengar. Aha. Greske guldpengar. De har gått over til euro, da, vet du. Ja, de det. Jeg visste ikke de har gått tilbake igjen, da. Det har ikke vært en dritt, det her, da. Så jentene... Åh! Oh! Kjempeblikst! Mistluren er han her. Eller hva? Eller lilla... Nei, vi klarte det. Lagga lilla bling, eller? Ja, hej missluren. I spelet talar alla svenska. Det ska egentligen skulle alla prata svenska eller svorsk, men sen kom Stian. Ja, jag prövar att snacka lite svorsk och svensk och tryck på X för att fortsätta. Jag är ganska... Nu blir du en hjälte. Han gjorde banan som en mästare. Kämpehäst. Med vingar. Jag laggar väl för fan inte. Åh, det är hur igen. Snacka om katastrofer. Superfolken. Herkules, tack och lov. Herkules. I utkanten av stan, två små pojkar. De lekte i ravinen. Det blev ett jordskred. Ett fruktansvärt jordskred. De är fångade. Barn? Fångade? Fille, det här blir bra. Du tycker det här passar dig, eller hur? Kom igen. Nej, du förstår inte. Jag får Pegasus igen. Han tar bruden och flyger. Badrum, badrum. Badrum, badrum. Å nei, vi må lage lilla pling hun lager. Byt Bios batteri på lilla pling innan hun får en blue screen. Brun screen på lilla pling. Takk for bitene. Hva er det ikke? Sat jævel! Det er det siste bossen. Han droppar liss. Du måste sikkert bak till halen hans. Ja, men hur kommer jag in i bakgrunden? Jag tror på det. Ah! Sten! Måste andra vägen. Då kommer man ju se mig igen. Ja, nu måste du bara löpa. Ah! Rätt i stenen. Jag ville ju hugga han i ansiktet. Jag tror vi har lust att ta tak i... I räven. Nej! Stenen. Ja, vi kanske kan lyfta stenen. Det kollar jag ju inte. Da bare gikk du mot. Nei. Oh.
under hugget han. Og... No. Han har jævlig dårlig til sikte. Mitt fyllo! Fy faen, hvor trøtt man er. Ok, vi får bare stå still her, og så... Badrum, badrum. Badrum, badrum. Hvorfor er det så bra støds i Hercules Lowriderbil? Den er pimpad med Hydra lik. Idkek. Det var et ekstra liv, tror jeg. Ja. Vi droppet hit ur... Åh, det kommer noen skygge der han skal hugge. Nei, ja, det gjorde vi faen ikke. Det var tilfeldig at han spiste der steinen. Jeg tror du har hatt den. Åh! Oh, jeg hugget i halsen av den jæven. Nei! I Hydra! Heil Hydra, satjævel! Nå får vi et hardputtår. Uff. Han fikk tre jobb. Han trodde at han var døden. Nu händer det grejer här. Det var hype-tåg. Varför är det så bra studs i Hercules Lowrider-bil? Är det pimpad? Vad hype-tåg? Hydra-lik. Vad fan. Och nu är det tågshoj, tack så mycket. Allihopa som har bidragit. Halsen! Hopp! Jeg vil ha lesk. Du tenker bare på å drikke hele tiden, du. Alt du tenker på. Du tenker aldri så, på meg ja. Lenger. Nei, oh. Nå er det mange greier! Oh. Jeg tror du har hjelmen. Oh. Jeg har ingen hjelm. Hugg! Det är jävligt snygg bossen då. Ja, ja, jävligt kul. Jag är väldigt spänd på vad... Vad vi ändrar upp med 100 huvud eller... Det är en hentai-shoj. Kommer upp andra grejer. Inte öven. Penetrerar han. En liten hentai-shoj. En dag, sa jag. Åja, vad? Lugnest, ja. Ingen thai-shoy, sa jag. Det kan fan inte bete sig. Nej. Jag har ju kommit hit, så är det ju... Så då slipper du det. Ja. Han! Ja! Åh, dammit, dammit, all to hell! Mm, där! Borde man ju hunnit. Oh. Va? Okej, okay, vi tar den längst till vänster. Det är kanske någon viss ordning man måste ta här då. Den har vi aldrig dödat, va? Ja, det är säkert smisslur. Eller jag hade inte det, vet du. Det är bara jul. Dårlig å hugge. Jeg vever jo satan. Så! Lesk. Ja! Det er sant for deg. Nice! Med lesk. Bare litt igjen da. Oh! Jag säger det som alltid. Har ni sett någon sån här bautabiff i den jävla skruttelden ring som... Det är fan svårare än elden ring också. Ja, allt är vanskligt än elden ring. Jag säger det. Ja. Det är vanskligt. Ja. Elden är inte så vanskligt det. Jag säger det. Det är bara get good och när det har blivit det så är det ganska grejt. Hej gabba! Gabba! Bra gubben. Ser ni hövve?
Jeg jobba, ja. Det virker som du må hoppe når han hugger. Jeg jobber, men jeg skal forsøke å lese chat samtidig. Nei, jeg kan lese høytlesning for deg. Spacemaker 82, just shared 15 bits, slangehode. Skal jeg kan gjøre sånn? Like the turtles. I like turtles, sier Inkeria. Han vil jeg døre. Inte en kia, jag ser inte. Gulböj. Oh! Ja! Och en till. Jag fick en sån. Ett hugg till. Jag fick en checkpoint. Eller nej, den fick en krokke som vi inte vet vad vi gör. Men vi har funnit att vi tror den är viktig. Dø, fuck. Der er det jo en treff! Semst er du, Hercules. Jo, det fikk litt løsk i det bare. Ja, men det er ganske gøy å lese høyt på svensk, Mislur. Åh! Splatt! Åh, jævla med Stina. Og så er det krøket. Hyrdagjeg. Hyrdagjeg. Hyrde. Hyrdesund. Mestare, sier Tommy. Jævla mestare. Altså. Typ av helte. Og Nintendo-mester er ikke ens her. Vi har två playtest. Men du fikk jo kjempekort brett. Du fikk egentlig bare en boss. Jeg lurer på hele byen igjennom. Ja, men det er bra det. Det er bra samarbete. Ta en lappenkulter og jeg skal hente litt mango. Nei, men du, jeg har Falcon. Men har du noen tomsjåhoi der? Jeg har tomsjåhoi. Jeg skal hente litt mangoer til oss. Skal vi hente mangoer? Mangoer, og så behøver jeg rødvis. Nå er det rolig cutscene, da måtte jeg se den først. Helt innan jeg går og henter greier. Helt kule mester, ja. Yay! Du klarat, en jordskredsseger! Han hade sett någon speedrun, sa han misslurad. Hades blev kjempesur. Vad sägs om det då? Trevlig. Ja, fint. Medusa ser riktigt fin ut. Det är inte så man brukar tänka sig Medusa, men... Nu gör man ju det. Du ska ju vara lite fräck. Var hon med i... Oj! Där är hon! Rätt i boss. Uff! Nej. Va? Vi finner ut hvordan gjør vi dette. Æsj! Æsj! Så, mangosær. Mangosaur. Er du en mangosaur? Jeg har tre år. Du kan trives. Ja, skjønte jeg ingenting av. Jeg har tre øl, er det du sier? Lappinkulta. Skal jeg putte øl i den? Ursula, ja, just ja. Ikke boble i halsen. Ursula fra Lilla Sjøjungfrun. Hun hadde jo fortrengt nesten en brall. Hun var svettig. Hva er det? Jeg måtte bare sjekke... Miniatyrspill-guttene. Det var master. Ja, sier det sånn. Jævla. Hva er det russel, ja? Hva skal vi gjøre på henne her, da? Tror du på henne? Ja.
Jeg får ting i høvet hele tiden, det er umulig å unngå. Ok, han dunker ting i høvet. Nei, og så skytter han noe laser. Og stå bak din når du skytter laser, for da ødelegger han dem. Jeg tror det er det som er greia. Og så kan du stå bak det skjoldet. Og så flytt. Ja, der, der fikk jeg jo, der fikk jeg bang. Det er speil, vet du. Og nå må du hoppe, hoppe, hoppe. Jaha, ok. Du må dukke. Ja, bak skjoldet, bare det skal gå. Jeg vil ha den. Er det følt ur da, Ørlyland? Ja, nå begynner det å bli bra. Det er tre øl i Ørlyland, pling. Veldig snart er det to. Så den der er egentlig den trevigeste? Ja, det var vanskelig å unngå i hvert fall. Desk. Desk. Den vil jeg ha. Sånn da, bling! Jeg fikk av deng. Say adios, fibling! Say adios til meg! Hva sa han? Adios. Hva er det? Adjøken. Altså, adjø? Ja, adjøken er jo. Og nå må du hoppe over slime. Ja, men det... Ja, det gikk. Ikke jævla flagg. Nå må du være igjen. Være igjen. Gi meg nesten. Der er han sitter av seg selv. Fuck, den ene har lest den full. Fuktskador! Hva er det fuktskader? Etter litt... Dr. Hello stod i det. Han suger opp. Aldri sølt i, Ørlyland, vet du, misler. Fy faen, jeg var kladdig der overalt. Det lå snus og bare sepse på det hele. Ja, det er fra han der... Alex og Kenneth. Lilla Pling. Ja, fy faen. Svin. Snigelspår. Säg just till Pling, sa han det. Vad sa han? Jag vet inte. Säg just till Pling, sa han. Säg just fuling, ja, var det det han sa. Nu är det sista, sa han. Nej, det är det inte. Jo, näst sista kanske. Åh, nå må du hoppe. Hopp! Med läsk! Nej, det här är sista pelan, va? Ja. Och jag får vibbar den där svettiga bossen vi höll på med i... Nej, det är en pelare på. Nej! Varför gör du så? Hon fuckar ju upp sitt mönster! Ja. Och nu dör jag ju bara för det. Kanskje du ikke må hjemme. Lesk. Herkules. Det her er det siste. Say adios, fibling. Det er Pling. Ja, ja. Jeg hører også det, ikke fibling. Nei, det er Pling. Det er nå offisielt. 1, 2, 3. Opp! Off! Åh, på millimeter. Fy faen! Forsenade tutta. Så ja! Det är så de ska tas. Medusa i röven. Ta medusa i röven. Medusa GG. 69 är pengar med. 69 pengar. Inte så tokig. Typ av helte. Inte så tokig. Vad fan så tokig? Tokigt. Ja, det luktar generellt lite Aladdin, tänker jag, sa jag innan missluren, med svärd... Men var... Finns det inte ett sån här till SNES också? Hercules på SNES? Nej, tror jag kanske inte. Nej, är det här jag har spilt, alltså? Det finns på det här och så på N64. Ja, andra rötna. Då hade jag det på... Alltså, jag har ju det på Game Boy Color med. Ja. Kolla! Åh! Du hittar ett hemligt lösen nu. Uff, det där. Tryck på start för att spara spelet, det vill du göra. Vi fotar det där så har vi det. I fall något. Start. Spara spelet. Bara duvan. Bara duvan. Bara duvan. Spara spel. Var god, vänta. Kontrollerar minneskort.
tryck på trekant. Isglas som man gopar, nej det har vi inte prövat. Tomt block. Och tomt block. Bara ett block. Kan vara det missluren. Jag har ju försökt missluren att trigga Stian här att... Eller jag, fick jag lyckades ju trigga Barra lite när han spelade Shadow Dancer på Mega Drive. Ja, fy fan. Stian, det har ju blivit en meme på den här. Stian behöver bara hjälp på sista bossen. Ja, men jag gjorde fast han, det. Han gjorde det länge, sen klarade han det. Ja, jag har klart det nå. Det är riktigt nog ett tunn siden nå då. Ja. Ja, det är bara Stian har det. Har du glad? Ja, det var det gøy å se på at han ikke klarte det. Det må jeg si, i det ærlige innrømme. Ja, det var fint han tog det. Ja, fy man da. Trykk på X for å fortsette. Nå er det du, da. Nå har du adda den her forresten, som jeg har... Nei, det har jeg ikke gjort. Er det meg? Åh! Du gir opp en styrke i 24 timer, ok? Skal vi se kommende 24 timer, og det blir mer kris. Kommer på 24 timer? Vi danser, vi kysser hverandre, vi myser, vi har det bra, vi kommer hjem glade. Hva sier du? Kom igjen. Ja, ok. Ja, vi er der! Oi, det var litt hentai-ish. Brøder, titane! Se på ditt smutsige fengelse! Femset bøde! Sløs! Og om jeg befrier deg! Hva er nå det første? Ni tenker gjør! Titane, er det ikke det han driver med? Jävlar, vilken... Hör du, det är ett äkta köksmak. Edmund Honda, titan. Vad gör du nu? Utan din styrka blir du dödad. Plötsligt då. Nej, men vi vill ju se att Stian ska klara Shadow Dancer. Hacke kan däremot bara få komma och fixa. Vi kan säkert ta det en dag. Ja, det har vi... trenger ikke ta så lang tid, egentlig, men vi må avtale på forhånd at vi skal gjøre det. Da kan jeg sitte hjemme og trene litt. Ja, vi har prøvet en gang. Ja, men da... Stian, da testet vi. Kolla, jævla hvor snyggt det er, eller? Faen, jeg klarte jo ikke første... Nei, han klarer ikke ens første måned. Nei, men det har også noe med at jeg hadde 2 i promille. Jo, det var noe ganske sent, så kan det være. Ja, ah, de där är ju väldigt. Det är det han är. Jag kan inte slåss. Vad säger han? Det är du som ska spela egentligen. Hä? Ja. Ska jag spela? Nej, men nu jag kan ju dö nu. Visst. Löp till kämpebebisen. Köksmock. Pass dig för pilaren här. Aj, jag passar mig för allt. Ja, jag köper. Snodden har ju ganska bra som det flest. Jo, men Shadow Dancer är väldigt sån... trenger inte vara så väldigt reflex så länge du har tatt banen någon gånger. För det allt... Ja, du, när du vet hva som kommer hvor, så er det ganske greit, altså. Der, gi meg livet! Hercules! Han ligger hvor lang barna som helst, eller? Ja. Og så er det sånn, du kommer faen ikke noe nærmere, uansett hvordan du løper. Nei, det er jo det som er det merkelige. Noe fel! Der har vi en dverg. Ja, ekstra, ja, det var liv til. Åh, det lesken misser jeg da, men det var bedre med et liv. Ja. Han är helt tokig. Jo då. Misslur. Ja. Det är oh, checkpointen. Checkpoint. Den är god. Ja. Då är det ju klart. Klant. Åh, nu dör.
Vent da, løp inn i veggen og ikke lære at det gjør vondt, og bare fortsette å løpe. Ja, det gjorde han ikke, ja. Inn i veggen, inn i veggen. Dverg, ja. Det er alltid en dverg her, Heli. Åh, oh, det er nok en krukke. Ja. Det var passordopplig, var det ikke det? Ja. Derfor maser jeg så hvert av disse krukkene. Jo, men har man... Sa han det nå? Vegg, dverg! Det er hvertfall det jeg har hørt, ja. Vegg, dverg, ja. Vegg, dverg! Pepsi Man. Oj, tjena Jake. Tanaka. Tanaka. Jake Tanaka. Ah, du gikk glipp av krukke. Hva misser jeg det? En krukke. På en krukke? Ja! På en krukke. En krukke? Sånn der keramikkrukke. Jaha, passordkrukke? Hva heter det på svensk? Ja, ja. Krukka. Kruka. Kruka. Krukke. Krukke, kruka. Ja, kruka. Men han stod jo så långt bort. Jag försökte läsa chatt, men jag... Ikke läsa chatt. Jag koncentrerar mig på denna banan. Ska jag fortsätta att läsa chatt för dig? Nej, jag får läsa i fatsi. Doktor Mistler började spela Mad Max som... Nej. Okej, okay, ja. Det är rätt. Jag hade bananer. Skål så bäpplen istället. Det är jag som bäst vänner. Fast att det är inte så ska du gå hem. Oj, nu fick jag den där super. Ta en checkpoint till, se. Oh! Men han måste vara gigantisk. Jag har sprungit hur långt som helst. Närmare han där. Kjempebebisen. Nei! Fikk jeg den eller ikke? Nei. Jeg fikk ikke. Ja, det er helt riktig, Miss Blue. Alt for få dverger og pokertrygger i dagens by. Velkommen, Jake. Jake! Åh, jeg hadde løpetingen. Jeg vet. Men det er for mye bøs her nå. Men jeg har lykkes få två checkpoints, så vi er nære nå i alle fall. Jake Tanaka, halloi! Halloi, halloi, halloi! Første gången vi spiller Hercules på Playstation 1, faktisk. Ja. Skor! Snabba skor. Snabba skor. Oh, den kan du sikkert slå i veggene der. Ja, om tog. Hugg! Koncentrera mig på läsk, ja. Läsk. Det er smart. Hercules! Stenskor. Stenskor, cykellin. Hæ? Cykellin? Jeg var en halv pixel ifrån läsken. Var är du? Rar! Uff! Kjempeklart. Nej! Åh, er det insta-death å hoppe ned i hullet? Måtte hoppe i hullet. Carmageddon 2 på DOS. Det er fint. Det er et riktig jævla klassiker, Jake. Jeg har Carmageddon oppe i taket her til N64. Skål på, jeg. Men faen, da! Det er jo kjempevanskelig der, jo. Jeg sa jo det! Ta snabba skoene, da. Snabba skoene, ja. Ja, jag hade tänkt att... Oh, men... Du kan inte slå. Nej. På läsken. Läsken. Åh! Jag tog skada i stedet. Det är svinsvårt. Jag löper lite fortare. Skor. Snabbskor. Stenskor. Uff! Rätt i bestemor. Bara... Oj. Det blir säkert väldigt högt i grunden. Här är det mycket retrobass. Mycket, nu spelar vi ändå en titel som resten känner till, men det är väldigt mycket märkligt här också. Rätt i bästa på det, ja det. Jag missade. Ja, det var det jag gjorde, belysning. Jag missade extra livet med. Men tror du vi kan snocka? Ja, det kan man, okej. Tror du det? Va? Med den snabba skolan så kan man faktiskt paja väggen. Ja, nice. Nå tar jeg den nå, og så...
Åh! Det var deilig. I et evig vi har. Det är för mycket skit. Folk. Ja, så springer jag åt fel håll. Folk. Det är för lite läs där och läs. Ja, verkligen som Pling säger. Varmt välkommen. Åh, jag klarar det. Åh, jag tror du snart är hos jättebebisen. Måste ju vara. Krukka. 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 Vad sa du, kallade du det? Krukka. Krukka. Åh, läsk. Jag fick den läsk där, va? Mm. Men du kraschade av, va? Jag vet inte. Jag märkte det. Nu är det null. Nu är jag ju framme. Nå! Åh, oh, yes! Vad händer nu? Kom ut! Möt mig! Hyresar är fint, Jake. Mm. Bum, bum, bum. Bum, bum. Ska ni komma ut nu? Jag funderar på det. Du får säga vad din fru sa när du skulle hit. Ja. På tal om att komma ut. Vad är det han sa för något? När jag spurte... Hä? Ja, jag husker inte längre. Jag dricker öl igen då. Spurte, kan jag komma? Kan jag dra till Mikael? Ja. Ja, nei, vi ble jo sånn, ja, det kan du bli. Og så, ja, men faen, ikke vær sånn, og så. Og du og Mikkel er bare sånn der, ni. Hele tiden, dere. Ja. Er det gært til det, da? Nei. Åh! Det er syklo. Ja, det er sulten. Meg! Nei! Takk så mye for followen, Jake. Velkommen. Jake! Det er så bra, Jake, for du har kommet til den aller beste og aller dårligste kanalen på en gang. Det gjelder ikke. Åh. Han lover at han skulle bli skadet. Superboyken, du kan fortfarande stoppe Hades. Alt kommer å ordne seg. Og bli kisset her. Fan, spes. Nå, det er jo en fin filmsekvens. Ja. Det var jo love interest å se noe hele pakka, jo. Og så kommer lelle. Titanens flygetur. Skål! Det lukta av GG, va? Ja. Mossen. Det är dyrt, men ändå billigt. Så att... Han fick inget. Det ska ju låta... Nej, det är flyg! Vem var det som... Åh, fy fan. Är det du? Ja. Smupp! Jeg kan hugge. Kan jeg gjøre noe annet? Jeg kan ikke gjøre noe annet. Oi! Det er Bjørnman som ikke kan betyde til resten. Bjørnman, du misset jo deg selv innan. Når jeg sprang rundt. Ja, det var masse Bjørnman her. Ja. Du gav oss masse penger ved å vise deg snoppen sin. Ingen som skal på nærkon nå, tror jeg. Jeg vet at Digital Forensic Guy var vel der forra året, han og hans tjej. Man bjuder på lite knapp. Jeg vet ikke om han skal hit med. Tackar. Så mye før. Knappen, lilla flink. Nej, jag dör ju snart, du. Ja. Fan. Hugg och så ta läsk eller något. Är det bara att göra det? Tror det. Då måste du hugga rätt. Eller en checkpoint hade varit fint. Ja, jag kommer inte göra upp. Lite. Jag bara spammer slagknappen. Jag skrattar att det där är du. Oj. Är det boss? Jesus. Är det det? Heart Bay. Aj, fuck, jag hade ju bara ett snev. Ja, men du hade en checkpoint där. Ja. Nej, det vet jag inte. Och jag hänger på. Ja, ser det annorlunda ut nu? Huh? Nej. Du.
Jo, vi hadde checkpoint da. Ja. Så da fikk jeg et annet sverd, sier du? Ja. Åh. Masse du, hugge, du må hugge, jeg er så klart. Hei, jeg håper ble og lille knapp ting ting. Åh. Du kan jo bare lynrape hvis det er Harpin etterpå da. Hvis ikke du bruker det opp nå. Åh, det er bauta til Tony i bakgrunnen! Åh, og det er masse eld, eld! Åh, du gikk ut på en eldsverd. Du gjør det. Ja. Men du har eldsverd også da. Ja, åh, mer... Åh, blikst. Blikst. Blikstsverd. Har du vært så heller langt siden? Jeg har vært hos bossen. Holde Bergen, ja. Men det var... ja. Men det er det verdt. Nå kommer det. Det er det verdt, misler. Oi! Hun dodger som en gud! Jævla kuken, så! Ja. Dodger den der da, din jævel, så! Det var ikke boss heller, det var bare sånn der... Ja, det var strevig i alle fall. En ny checkpoint. Uff. Det var Bergen. Au! Missluren, undrar du en god dryck i afton? Åh, det är den där! Som kastar... Fuck me. Det är istitanen. Ja, det är istitanen. Gristitanen. Åh! Jag såg den när jag missade den. Kruka! Jag såg den när jag missade den. Kruka. Och en kruka till då. Kruka. Fiffi. En kruka. Det känns ju som det börjar närma sig någon Zevs... Zevs... Supres. Ja, men det blev en kopp te i alla fall. Ja, ja. Det är gott. Men jag håller på att kissa... Åh, du kan hugga... Ja, gå och kissa du. Kan ju faktiskt göra. Gör det. Ta eld. Eld. Ta grejer. Nej, få eld! Tjena, Lars Magne. Til is! Pigg! Ställningarna! Ja! Nej! Jag döde! Då får jag bara fortsätta i och med att han står och kissar här. Hugg is igen! Eld. Grisen. Grisen. Allt är bättre än den jävla lava-mattböset missluren. Jag har inte kört Mega Drive-versionen tror jag missluren. Jag har varvat det på Mesta-systemet och... Snessen-systemet. Snessen tror jag. Nessen har vi väl kvar kanske. Och Mega Driven tror jag. Auff. Alltså Master System var nog ganska fint. Uff! Jag misslade. Är det eld... eldtitan igen? Åh, det är det. Du har massa liv i det! Åh, fy fan! Frukt. Ja, det hjälper inte den där eldtitanen driver att brinna mig. Åh, jag skulle varit inne i cirkeln. Ja. Au. Åh, den suger livet ur den här. Ta en checkpoint. Upp med dig! Nej, pfff!
Ja, hva gjør du? Ned med deg! Ned med meg! Åh, ja, vi kan flytte på skjermen! Tål oss, Stig. Ja, hei, ja. Tål oss! En checkpoint hadde vært gøtt om du hadde hittet. Spring! Eller spring. Skjut! Oj, läsk! Läsk! Plocka läskarna! Ja! Jag prövar. Ja, nu har du ju nästan full HP. Döda! Hugg! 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 Åh, oh, sweet spot! Ja, nu går det bra, nu går det bra. Då har det henne. Ja, en checkpoint! Oh. Ja, då är det lugnt. Blixt! Blixtskott! Den är bäst här. Herkulesk! Eldsvärd. Åh, my eldsvärd! Åh! Vindtitan igen. Ja, det minns jag. Fan, varför har man inte sett om den här filmen? Jag minns att det var rätt coolt. Jag tyckte det är faktiskt inte jävligt länge sedan jag såg den samma Mia. Var det norsk dubb, eller? Ja, det tror jag. Den norska dubben bra? Nej. Norske dubber er aldri bra. Men svenske var kul. Ja, svenske dubber er generelt sett alltid ganske bra. Men saken er at i Norge så har vi to stemmeskuespillere. Flyg, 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 lo, lo, lopp, lopp, og hoppe, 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 skit, laseresten. Lesken. Exakt så er det spes. Jag sa ändå inte Stian när jag och Stian och lilla Pling var ute på byn förra helgen. För då var det någon som sa lupp lupp. Och då tänkte jag, direkt på det. Hopp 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 hopp. Sevs! Det är Sevs. Pappa. Pappa. Och Gunn. Är det någon? Ja, sen med. Luktar det GG? Jag vet inte. Fan, du har hållit på att få slåss och ta smärtsen ett tatt. Tattiser når vi var på byen, det kunne du bli. Ja, det var det. Her har vi jo tatt en spontan tatuering, skal vi gå inn og ta en feil og se? Det var jo byggarbeidplatt, det var feil, annars hadde vi blitt mestare. Hvor faen, du er en sånn mestare, Stian. Takk, Tai, det er lenge siden jeg har hørt fra deg. Mester. Jeg føler så regnet å være, det er dritt. Neida, jeg gjør ikke det. Vær så god. Det var dalt sånn, så det trivdes. Trivdes. Ja. Nå kan jeg slappe av igjen. Skål og heia Stian. Åh, takk så mye. Flygg, flygg, flygg. Ja, det er så mye. Det suger opp alle titanene. Åh! Det suger alle titanene. Og kaster dem ut i rummet. Ja. Og så sprenger dem og lager melkeveien. Nei. Eviga lidandets passage. Nice. Alltså vi går för GG på det här. Och sen... på byggeplatsen har jag tagit en spontan. Det var... Nej, det är en sån här sträv jävel igen. En löpebrett. Ja, vi får göra en skit på. Extra en dvärg. Gulddvärg, jag klarar inte. Är vi i helvetet nu? Ja, det gör vi. Åh, fy fan. Nej, du får... det var för fort. Ja, jag ser det. Det känns som rent helvete det här. Ja, vad heter... Gersmyrtig, vad heter... holdt opp i verden til Hades igen, alltså helvete? Har ikke det et helt... Va? Hades springer där och... Hur ska det heter igjen da? Du er lugn nu, jeg må bli konsentrert. Ja, jeg skal ikke si noe. Tyst! Chatten, ikke si nei. Det heter helvete. Usch. Det er det, og sen hoppe så. Det er for faen verre enn Hugo. Ja, det her er jo Hugo. Ja, og Hades kjører sin bil. Eller, ikke bil, men han kjører noen ting. Hel, Stian. Hel. Hva betyr det? Å, hel. Ja. Ja, men jo, men det er jo, det har, altså... Belysning mitt. Klassen, jeg husker ikke, dette her er jo sånn som jeg egentlig kan ganske bra. Det har et navn, det stedet. Det fanns en kruka, tenk om den her heter. Jeg får noe du skal gjøre, ja, ja. Tartaros. Tartaros, vet du, der er belysning på.
så jo det blir sånn. Kjenne. Det er så deilig. Han er en yngre og smartere versjon av meg. Og litt snyggere. Ja, og litt snyggere. Og litt flinkere til med kunstting. Og litt faen, altså. Jeg fikk en kruk og et lesk. Og det er et draksprut her nå med. Jeg tror det er Bergen. Hva? Ja. Svinfint musik, hör du? Mm. Det är jävligt. Kruka. Kruka. Fötröst, det är lite tärnare. Ge mig en checkpoint här nu bara, snälla. Vad som helst. Instärade. Det enda jag behöver nu är en checkpoint. Nej, jag kan må det väl. Ja, det är väl riktigt, Heli. Där har vi en checkpoint. Låt mig ta mig till den. Fick vi checkpoint? Jag hoppar det. Jag hoppas det. Åh, bebis. Nej! Minidrake. Den tar så sent. Altså, det er den her... Legend of the Damned. Den er helt jævlig, altså. Ja, jeg tviler ikke på at det er helt jævlig. Nei, jeg synes jeg er veldig flink, så jeg bare fortsetter. Mine øyne må ikke bra om det her, kan jeg si. Hvorfor ikke? Tår du mye dritbra 3D? Opp! Uff. Uff. Åh, jeg blir stresset altså. Jeg blir stresset å spille. Jeg er tørstig med, jo. Uff. Hva var det som låg der? Kruken. Det var en kruke. Åh, jeg fikk ekstra. Prøve. Ja. Det var en kruke. Og en kruke. Og der har vi en checkpoint til. Ja, men da så er det å klare med den her. Ja, men vi behøver litt rast. Det her blir for jobbigt, tror jeg. Uff. Inte röka, det vart trevligt. Rökruta? Nej, rätt i ja. Rätt i botten. Nej, ja, men nu får vi börja här. Nu vi där 5 minuter sin och strumpa. 7 minuter 11. Oh, där försvinner. Uff. Och så sprutar rakarna. Dispaus. Det är jävligt häftig mana det här. Men du er flink. Men, ja, det er jo jobbigt. Ge meg skoene. Nei! Jeg misser skoene. Dverg. Guld dverg. Ah! Ser dvärgen förlänger livmätaren så jag. Ja. Skål space. Eller skål allihopa. Det är inkluderande. Ja. Men det är sträviga skelett. Oj. Åh. Vi måste lägga in glas i havet så nu är det så att vi träffar oss. Motsvarande helvete i kristendomen. Hade de värsta syndarna samt gudarnas fiender. Till exempel titanerna. Kruken! Det här var det fan med dåligt att få den. Aj, då är checkpointen ända härifrån. Tycks, ja. Ja, nu är det jobbigt igen. Nu är det... Bra belysning. Fantastiskt. Tack för... Hva er le-teamen? Nei, nå er det riktig jobbigt. Det siste livet, men... Nei! Hva tror du? Den der smådvergen er jo ikke liv. Nei, det er det ikke. Nei. Jeg vet ikke hva smådvergen er. Ja, du sa mer livsmeter. Ja, just det. Det er ikke det. Åh! Hoppa! Hoppa, soppa. Uff. Yes! Jo, men det blev riktigt svettig plattformsgrej senare sen. Hä? Jag tog... Ja, sen blev det helt jävligt. Det gick inte. Nu, när jag tog skorna så fanns det en superhoppig grej på höger. Den tänker jag inte försöka på egentligen. Det var en luring, tror jag.
Men det är svinelångt att hoppa, alltså det är pixelperfekt. Det är så långt. Ja, jag ser det. Nej, men inte nu! Det var inte meningen att jag skulle komma så att du drar fortare. Dricka. Ja, dricka. Dricka. Du kan ju pausa i sådana här moderna konsoler utan att behöva bryta ryggen och slänga sig fram. Och riskera. Skåna! Nej, det är det. Och det var det som var Joks och Panteri. Ja, den så här långt har väl kommit innan. Så här långt har väl varit innan. Fucking rekord! Ge mig en checkpoint nu! Fast det spelar ingen roll för det sista livet va? Åh! Yeah! Fy fan! Det är ju det mitt lön, typ. Bryta ryggen-knappen. Det var gött. Oh, men flink. Ja, oh, fy fan vad gött det var. Nivån klar, ja. Klar. Är du... Men vi har ju ingen continue här. Det är ju det som är... Vi har ju ingen ny save. Då kanske vi får save nu. Regel nummer 95, Polen! Koncentration! Nolla. Fan, GG. Oh, tack för det, Plingis. Tack för din plan. Du gillar ju att deala. Ta mig istället för mig. Sonen till min hatade rival fångad för alltid i dödsfloden. Första? Finns det någon baktanke med det här? Andra? Okej, okej. Du får upp henne. Hon går. Du stannar. Vi offrar vårt liv mot kvinnan. Kjellarnas brunn. Allt bra är Torsten flink i Norge, va? Tommy, spoiler alltså. I sista bossen nu. Jag tror vi kan behöva lite extra styrka. Oj! Det var rätt på sista bossen. Jag hugger som fan. Jag vet inte om det är sista bossen jag hugger. Men det är ju Hades. Selveste. 200 faser säkert med. Ja, det har han. Hadeskulan. Åh! Oh! Ja, hjälmen. Borta. Riffier. Men... Oh. Skitsamma. Jag bara matar hugget. Ja. Eller vill du spela han? Nej. Du är väldigt god. Nej. Flink gutt. Pixel fortäller Stian vem. Den som är Torsten Flink. Jag vet inte hur en Torsten Flink är. Jag kan inte göra det nu. En gylf är öppen. Lena en sån i röven. I fista han. Fista han i röven. Oj, han är ju... Oj, krucka. Peng. Han är bara mata, sata. Vet inte det? Torsten Flink är Sveriges mest... Välmående man. Välmående, vad fan fick... betyder det? Eller jag fick en sån. Ja, vad betyder välmående? Ah. Den är dålig, den attacken. Jag förstår inte när man vill ha den. Nu går man med Magikort. Det ska bli kul att öppna boosterpacks. Ja, det är så, Beerman. Lära regler, Beerman. Skulle köpa dem och stoppa in dem i pärmen bara. Men ja, det är ju trevligt. Det borde du åt på streamet, Beerman. Ja, det borde fan... Ska vi titta på. Och så, kan vi, och så är det vissa, men vissa moderna kort. Ja, han hade köpt någon sån där... Vad du har ju då? Ja, vänta. Vad heter den där spelserien som jag aldrig har spelat? Assassin's Creed. Hä? Ja, det är Magic? Det. Ja, det är någon sån där ny... Den där titta på grejen. Ja. Vänta, det är ju 200 faser. Yes. Oh, ett slag till. Ett slag till. Hugg! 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 Spelet är över. Spelet är över. Ja, men det var han som sa det. Det må, kan må vara fler faser. Det var 200 faser. Jag dricker. Vad sprutar? Öppna den här till mig. Öppna. Fy fan, du är en legende. Mästare står det ju. Mästare.
Vær så god da. Jeg heller opp til deg. Jeg skal helle opp til meg nå. Cool. Nå skal du åpne den til. Ja. Mästare! Nu får vi titta här. Tyst nu. Nå. Badrum, badrum. Jag får lyssna på den sen. Ja. Åh. Åh, är det pappa som... Pappa Zeus? Mm, pappa Zeus över allt. När vi skulle ligga i helvetet. Ja, skål Plingis och skål Mikael. Och skål chat. Bra gjort, min son. Du har klarat det. Du är en sann hjälte. Hos en sann hjälte räknas inte kroppsstyrkan, utan mera styrkan i hans hjärta. Är det klart? Nej. Har vi staff? Är det... Vi har credit! Åh, fy fan! Under två timmar med! Där satt den, då kan vi lyssna på Space Makers Johoy här. Tack för bitarna, Space. Tack för... Finspel. Ja, det var lite fint. Torsten Flink är en svensk regissör och dramatiker och skådespelare som brukte många stoffer och dog ett par gånger. Han har bott i husbil för. Han spelar också musik. Han är meget speciell stammar fram orden och är halvgal. Halvgal, ja. Ja, okej. Okay. Men då vet jag vem det är. Tack för ljuget. Tack, alla tack för... Helikopedra och lilla plingplong. Ja, oh, fy fan. Det var ju... Lysning Mickis. Det var ju virkelig... Virkelig ord der. Bare pixelater. Resnor, det er GG, det er klart. Missluren, takk så mye. VB her med. VB. Cool, VB. Nei, det var flott. Jättefint spill, ja. Nydelig. Gårdsnus, takk for GG, god. Det var jævlig rart, etter de tre, fire første banene, så slutta det med den der dybden i... Ja, fram och tillbaka så in. Ja, för det blir egentligen nästan bara bosser och särskilt tack till Lisbeth Hagen. Ja, Lisbeth Hagen är säkert en topp topp jente. Peter Harrison stod ju där. Han var fint, där stod han. Tack. Monica Forsberg. BFK. Mycket fint spel det här. Ja. Vad sa vi, 0-1-55? Här får vi skriva in. Disney's Hercules, johoj. Det var rätt Monica. Ja, vad syns om detta? Mm. Jättefint. Mm. Nu var det 7,5 kanske. 7 då? Ja, nej, det var ganska lite, för jag sitter och vurderar ett steg mellan 7 och 8. Det blir 7,5 då. Ja, men 7,5 då är vi väldigt eniga. Mm. Ah, vad gött. 8 av 10, säger John. 200... Åh, oh, se Hercules. Hercules. Här. Gudes. Disneys, va? Fan, det var gött att få GG med en gång. Det är inte roligt. Ja. Nej, jag skulle inte varit där en gång. Jag kan inte stava, men Disneys Hercules, så skriver den så. Mm. PS. PS1. Action-plattform. Ja. Action-plattform. Valt av DFG och Pixel. Vad tar vi? 0,155. 7,5. Mm. Perfekt. Svinbrott. Jättefint. Mm. 0,6. 0,7. Spelnummer 258. Sån är det, vet du, Beerman. 1,55. Men det är bra. Vad tar lilla pling att det tar mellan en timme och en och två? Ja, halvannan och två timmar eller sånt. Och vi tog det ju faktiskt på under 2 timmar. Det är inte vanligt för oss alltså. Nej, det är det inte. Nej. Kanske vi borde göra det för det här var mycket bättre än smurparna. Det var nog 20 level spel men. Smurbades. Ja, det kan nog ha varit igen. Vad ska vi skriva? Jättefint Disney-spel. Mm. Och antagligen
Ja, det gikk som smurt, det, Plingis. Antagelig de beste Hercules-spillet som finnes. Ja, antagelig det er det. Ja. Det blir Tarzan, det har jeg faktisk aldri spilt. Men Tarzan er også svensk tar. Tarzan, er det dere sier? Tarzan? Rivke sitter og drar en Tarzan. Bete deg. Nicky, velkommen. Eller det holder meg ikke. Nei, det var ikke sant. Nicky T, 83. Fint at... Vet du hva er dubbat på svenske? Da blir det Sina War of the Warrior Princess, da. Lucy fucking Lawless. Perfekt. Mm. Vi kysser hverandre, vi myser, vi har det bra. Vi kommer hjem glade. Hva sier du? Kom igjen. Det var klart, da. Jättefint spel. Fantastisk. 7,5. Stabil. High five. Mm.